När våra förfäders byggde växte fram var det sällan eller aldrig som det var några stora förändringar för de flesta i samhället. Men lika fullt så kunde det att bli sådana förändringar som vi använder oss av idag när vi delar in forntiden i stenålder, bronsålder och järnålder innan vi kommer fram till medeltid, vasatid, stormaktstid och så vidare. Men det är mest för vår egen skull. Stenåldern i sin tur kan indelas i jägarstenålder och bondestenålder. De första människorna kom hit tillsammans med hunden efter isens avsmältning. Det är nu mer än 10 000 år sedan när människor levde på jakt, fiske och insamling av ätliga växtdelar. De bodde i hyddor av förgängligt material och i princip så finns inga spår efter deras närvaro här runt i bygderna. Men trots det så vet vi att de knappast kan ha varit fler än 50 000 här i södra Sverige och det verkliga antalet kanske bara var hälften eller ännu färre. Här på Falbygden så finns det spår allt ifrån de första människorna och deras hundar ända fram till modern tid. Och det är på grund av två skäl. Dels så är det en gynnsam jordmån och mossmarker som man bevarat mer än kanske på andra platser samtidigt som det var en omtyckt byggd där människor har bott och varit verksamma ända sedan inlandsisens avsmältning. Ganska exakt 4000 år före Kristi födelse skedde en massiv invandring av människor från Tyskland. Dessa människor befolkade hela södra Skandinavien, Danmark, Sverige ända upp till Dalälven och de norska kusterna, vilket skedde tämligen omgående. De här människorna var boskapsskötare och införde bondenäringen i hela södra Skandinavien. Vi kan räkna med att befolkningen ökade flerdubbelt. De hade med sig nötboskap, får, getter och svin. Men de hade också odling, även om allt spannmål var marginellt om man jämför med vad de åt i övrigt så var kött och mjölkprodukter. Fisket var också marginellt, liksom jakten och insamlingen av ätliga växtdelar. På så vis kan vi utgå ifrån att kosten var ganska ensidig. Även ifall det går att variera en hel del när maten tillreds och äts kall, torkat, saltat och jäst. Medan mjölken kunde göras om till ost och smör och eventuellt tidiga varianter på filmjölk eller någonting annat. När de kom hit så växte det stora täta skogar överallt. Därför var man tvungen att ta bort skogen så fort som möjligt. Många tror att det skedde genom ringbarkning vilket är hundra gånger snabbare och mer effektivt än att hugga ner alla träden. Härigenom så fick man ett öppet landskap tämligen omgående över stora bygder. Inte bara här på Falbygden utan snarare sagt överallt i södra Sverige, ända upp till Svealand. Den här kosten som baserades på kött och mjölkprodukter var ett levnadssätt som sträckte sig från bondestenåldern via bronsålder och järnålder, förbi medeltiden och in på 1600-talet innan det kom att förändras på något större sätt. Från de första böndernas tid fram till idag så kan vi räkna med att det har gått ungefär 230 generationer. De första tusen åren var en enhetlig kultur i hela södra Skandinavien och den kallar vi för trattbägarkultur. En sån här enhetlig kultur är omöjligt om folket vore jämlikt och isolerat från varandra. Tvärtom så hade man ett kontaktnät. Kanske inte alla, men främst aristokraterna. Låt säga 10% av befolkningen, de som var allra högst upp i hierarkin. I det här skiktade samhället så kunde aristokraterna ha kontakt med sina jämbördiga personer över stora delar av Europa. Detta är en del av förklaringen varför man efter några hundra år går in i en period när man bygger megalitgravar efter en modell som kom från England och Frankrike. Dessa dösar och framförallt gånggrifter som vi har här på Falbygden ska inte uppfattas som gravar utan är mer att betrakta som ett tempel där man förvarade somliga förfäder vilka dyrkades för att lättare nå andevärlden. Det är på grund av deras förfäders kult som man lät bygga gånggrifterna. Så av det skälet ska vi uppfatta gånggrifterna som tempel och inte gravar. Detta varade i några hundra år men runt 2900 år före skedde en stor förändring ja, i hela Europa. I detta avseende tillhör vi östra Europa, där man införde en ny kultur som var snarligen det urgamla, det som var rådande i samband med de första bönderna i Skandinavien. Man återgick med andra ord till en urgammal kultur, med den här nya varianten kallar vi för stridsyxekultur. Den finns öster om floden Ren i Tyskland Polen, Skandinavien och Ryssland. Men det som ligger västerut kallar vi för klockbägarkultur och den sträcker sig från Skottland i norr via England, Frankrike, Spanien och Portugal ner till Medelhavet. Den var också enhetlig liksom den var i östra Europa från början. Allt detta pekar på ett omfattande kontaktnät som stormanna familjerna och aristokraterna upprätthöll. I 500 år så slutade man att använda stenkammargravar här i våra trakter. Med runt 2400 år f.Kr. skedde en ny stor förändring där man återgick till de gamla värderingarna och traditionerna som förekom under gånggrifternas tid. Orsaken är att klockbägarkulturen i västra Europa långsamt spreds österut. Inte en kilometer i taget, utan stora områden i taget och vid den här tiden var det dags för Danmark och hela södra Sverige. Men det var inte överallt som man lät bygga hällkistor. Det skedde framförallt i västra Sverige och här på Falbygden finns åtskilliga stora och fina exemplar. Återigen så kan vi se att de användes som tempel i första hand. Men det här kommer att förändras under de kommande århundradena. Från att ha varit stora heliga rum för förfäder som man kunde dyrka omvandlades helgkistan efter 900 år till enmansgravar. Och i det här läget la man på stora stenar runt omkring och ovanpå, vilket vi idag kallar för bronsåldersrösen. Orsaken till den här stora förändringen runt 2400 år födelse kan ses som en invandring från norra Frankrike. En invasion av samma slag som hade skett tidigare. Inte av hela befolkningar, utan mer ett maktövertagande där den gamla befolkningen fanns kvar samtidigt som man bytte ut aristokraterna. På så vis så vart det en ny kultur, en ny enad kultur efter fransk modell som långsamt växte fram och blev bronsålder. Den här övergången till bronsålder var tämligen mjuk och kom att pågå under varje fall 300 år. Många områden i Europa var ganska fattiga på brons. Men så var det faktiskt inte alls i Danmark och södra Sverige. Tvärtom så är det en rikedom utan dess like. Människorna här under den tiden var så ofantligt rika på brons att de särskiljer sig från de flesta delarna av norra Europa. Orsaken är tämligen enkel. Alla forskarna tror att det var export av skandinavisk bärnsten under 1000 år ner till Grekland som medförde den här rikedomen. Med grekiska mått så var Skandinavien fortfarande ett fattigt område, men jämfört med våra grannländer så är det en märkbar skillnad. Trots det så räckte inte brons till alla i samhället. Det här var aristokraternas föremål. Det är därför som man i första hand ser smycken och vapen, men inte bruksföremål till gårdarna. I mitten av den här bronsrika perioden så skedde en kraftfull förändring rörande religionen. Brännåldern började ungefär 1100 år före födelse vilket innebar att man övergav förfäderskulten, kanske inte helt, men i hög utsträckning i varje fall, så att man slutade bygga bronsåldersrösen. Istället införde man kremeringar och det som blev kvar efter bränningen lades ner i krukor och grävdes ner i marken. Det är därför som vi så sällan hittar de här gravarna, eftersom det inte finns några spår ovanför markytan. Då kanske det fanns det, men inte nu. Kremeringar kommer att bli allmänna här uppe i södra Skandinavien, från mitten av bronsåldern och under hela järnåldern. Men precis som tidigare var det bara några få procent av befolkningen som berördes. Var alla andra tog vägen har vi ingen aning om, men förmodligen var det ingen som bekymrade dem heller eftersom det enda som var väsentligt var att anden kunde komma vidare till dödsriket.